Hej och välkommen till den här spotlight-sändningen. Det har hunnit bli den första juni och vi går in i sommarmånaden på allvar. Det har ju varit minst sagt skakigt på börsen det här året. Jag fick ju en all time high på OMXS30 den 4 januari och sen har det varit i princip bara neråt fram till för någon eller några veckor sedan då vi ser att i alla fall eventuellt en tillfällig botten har bromsat upp nedgången. Och det är ju så som jag pratat om många gånger tidigare att när det är skakigt på börsen så tar oftast de mindre bolagen mer stryk än de större eftersom placerar kollektivet och söker sig bort från risk. Sen är det precis tvärtom när vi har positiva marknadsfaser och positivt börsklimat. Då vill man ju ha så mycket risk som möjligt och då söker man sig till de bolagen som tenderar att avkasta mer under så att säga de starka börsperioderna då. Så vi börjar med att titta som vi brukar göra då. Vi börjar med att titta på hur OMXS30 som får representera börsen då som helhet. Det är de 30 tyngsta viktmässigt tyngsta bolagen på Stockholmsbörsen och det jag kallar för Spotlight-indexet, Det är inte ett korrekt index utan det enda jag har gjort här för att få någonting att jämföra med det är att jag lägger ihop stängningskurserna för de bolagen som just för det tillfället noteras på spotlight listan då. Så det ska man vara medveten om att de bolag som försvinner av en eller annan anledning som går upp på en annan lista eller som försvinner utav noteras eller vad det nu kan vara då så är de ju inte med och då är de inte med heller historiskt som man tänker på det. Men det är ändå tillräckligt bra för att vi ska ha någonting att ja, hänga upp det här på. Hur som helst så har det gått en halvtimme av dagen. Det är onsdag idag den första juni som jag sa för en stund sedan och vi kan konstatera att börsen som helhet OMXS30 är upp med 0,6 procent. Och tittar vi på spotlight listan så ser vi att de som just nu går starkt det är ju Rovac och Resuqtet. Jag kan knappt säga det. Solidex och så vidare då och de som går lite mindre bra då eller går sämst. Det är Bibinstrument Instrument, Grene och Kalmar och så vidare då. Eh, och här ser vi ju det som jag pratar om att när börsen som helhet som är den får vara den blåa linjen med XS30 då när börsen som helhet stiger så stiger oftast i positiva marknadsfaser. Eh, oftast de är mindre bolagen väldigt mycket mer och det ser vi ganska tydligt här. Och sen har vi vissa tids vissa perioder på året när spotlightbolagen och mindre bolag brukar gå bra. Som till exempel från strax innan jul till ofta framåt februari faktiskt. Men i år blev det inte riktigt så och jag tror det beror mycket på att det var verkligen risk off efter den här all time noteringen här uppe för OMXS30 fjärde januari. Och då blir det inte riktigt lika tydligt då. Då återhämtar sig inte de här mindre bolagen och de här kortare uppstudsarna lika tydligt som i positiva marknadsfaser. Detta är senaste året och då ser vi att OMXS30 noteras för en nedgång på 10% ungefär och ungefär 21% ner för spotlight listans aktier i, i snittet för dem då. Och om vi då istället tittar de senaste tre månaderna så ser det ut så här. Vi ser att när börsen som helhet brakar neråt så brakar ofta de här mindre bolagen ner ännu mer. Eh, och sen är de inte riktigt lika pigga på på uppgång. Trots att vi ser att eh, OMXS30 har stigit lite de här senaste veckorna då så ser vi att det är inte samma uppgångstakt här bland de mindre bolagen och det beror lite grann på. Och det här är en väldigt, väldigt bra vad säger, sentimentsindikator, och det beror lite grann på att placera i kollektivet. Är inte riktigt bekväma med att vi har gått in i en positiv marknadsfas eller ett positivt börsklimat som är värt att följa på lite längre sikt. Då. Och då är det lite osäkert och det straffar då utvecklingen på de här mindre bolagen ett tag i alla fall. Så så ser det ut. Senaste tre månaderna alltså omväxlings 30 ner 2% och Spotlight-bolagen ner 10. Om vi då tar en titt på de 12 bolag som vi ska gå igenom idag, Gå igenom 12 stycken i bokstavsordning varannan vecka. Och då börjar vi på Medfield som vi ser idag och jag kommer gå ner till Nataro Labs som vi ser här nere den 12 :e aktien blir Och senast som jag tittade på de flesta av de här det var den 17 november och den 17 november så kan vi konstatera att då befann sig ju ska bara sitta där då befann sig Medfield ungefär här och då satte jag 3+. plus. Vi ser att aktien befann sig ovanför primärtrenden hade rekylerat ner, men det såg i alla fall ut som att vi skulle få högre bottnar och eventuellt högre högsta här då. Men det blev inte mycket mer än en utdragen konsolidering fram till här borta nu då och nu har aktien fallit tillbaks ner. Sen finns det fundamenta bakom det, men i vilket fall som helst har den fallit tillbaks ner och noteras nu. Jag tittar bara tekniskt här Fallit tillbaks ner så att det noteras under både primärtrenden och både de korta och långa medelvärdena kort och medellånga medelvärdena. Och så länge så är fallet och vi inte ser att det noteras en ny högre högsta följt av nya högre lägsta så kommer jag vara negativ till aktien. Så att det är tre plus här borta då jag var svagt positiv. Men det har jag då sänkt nu till en tvåa, vilket innebär att jag är tydligt negativ till medfield. Sen har vi Medimi. och den här tittar jag också på då den 17 november och 17 november. Det hade vi ungefär här borta och då satte jag en tre minus och orsaken var ju då att priset befann sig under både på märtrenden och Emma 100 hundra dock försökte den bryta sig upp över men misslyckades upp över hemma 100, Men det blev ingenting av det utan istället har vi sett nya lägre högsta och nya lägre lägsta. Sen har vi en intressant nivå här nere där vi kan konstatera att det här eventuellt skulle kunna bli. Jag säger inte att, men det skulle definitivt kunna bli en så kallad dubbelbottenformation. Här fick vi ett försök till det, men fick ju ingen stängning ovanför den här nivån med 31 öre eller knappt 32. Eh, men om så blir fallet så är det goda förutsättningar för en uppgång upp mot den här nivån kring 44 någonstans då. Eh, men då vill det till att vi får en tydlig och stark stängning ovanför 32 årsnivån nivån. Eh, då tror jag att det kan signalera en typ dubbelbotten. Skulle vi då istället se att lägsta nivån här borta då eh, vid 25 öre att den punkteras, då ska priset förmodligen ner rejält mycket längre än vad det är nu. Micropos Medical har vi här och här har det verkligen varit röjigt från den här noteringen vid fyra kronor så har priset varit nere då vid 1,90. och kommit tillbaks upp kring primärträning det ligger här och skvalpar omkring. Jag Satte 3 plus förra gången och tittade på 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 Micropos Medical. Då har jag sänkt till en 3a nu. Jag är alltså helt neutral till Micropos Medical så som det ser ut just nu. Sen har vi Miris Holding. Och här ser vi att primärträden MA200 lutar neråt och G krafterna som jag kallade för är sorterade för fortsatt nedgång. Visserligen så har nedgångstakten planat ut lite grann här nere. Jag satte förra gången en tvåa och jag sätter en 2 även den här gången. Och jag skulle vilja säga att om det visar sig att jag sa förra gången när priset när vi var här då så sa jag så här. Jag läser till om 3 kronor. Jag sa förra gången innan dess så sa jag att om 5 kronor punkteras så ställs siktet in ner mot 3 och punkteras 3 kronor sa jag här borta då, så är det stor risk att priset ska ner mot 2 och punkteras även den nivån så ser det otäckt ut. Det blev punktering av både 3 och 2 och nu är priset nere här och skvalpar omkring. Och som jag ser det nu så om 1,30 är vika då ställs siktet in ner mot 1 krona. Jag är tydligt negativ till Miris holding som det ser ut nu tekniskt. Mofast har vi här. Den hade jag inte med förra gången, men nu har jag det och jag är negativ även till Mofast. Vi ser att den konsoliderar ett tag här kring primärtrenden. men sen gav den här stödnivån som vi hade här vid kronor vika och sen har vi fått lägre toppar och lägre bottnar. Jag ser inte direkt några tydliga tecken på att det här utseendet är på väg att förbättras. Jag ser egentligen snarare en acceleration söderut som kan vara en urblåsning. Men då vill vi ju se tecken på att köparna vågar se tillbaks i samband med den här urblåsningen. Det tycker jag inte riktigt att jag har sett ännu. Så jag sätter en tvåa på den här att jag är tydligt negativ. Moninvent har vi här. Så det tre plus på Moninvent förra gången vi var här borta så att det såg ut som att det var goda förutsättningar att den tog sats från primärtrenden. så blev det inte. Det blev nya lägre lägsta nya nya lägre högsta följt av nya lägre lägsta. Sen ser vi kanske lite grann tecken nu på så att det blir som vi ser. Kanske lite grann på att aktien håller på att bygga någon form av bottenformation här. Eh, och skulle då den här nivån kring 92 93 öre passeras så kan det mycket väl vara så att det skjuter på uppåt. Eh, men om det istället visar sig att det fortsätter eh, att noteras nya lägre lägsta eh, och den här nivån här nere vid 640 ungefär eller 630 eller vad det nu är bäst att titta 630 om den nivån ger vika gör det stor chans att säljtrycket kommer tillta ytterligare. Motion display har vi här. Eh, här ser vi för sig att nedgångstakten har avtagit eh, så att den tvåa på den här föregången och jag sätter faktiskt en två även den här gången, vilket innebär att jag är tydligt negativ. Eh, skulle det visa sig att eh, den här nivån här nere är kring 88 tror jag det är. Om den ger vika så ställs siktet in ner mot 50 öre. Skulle då istället den här nivån här uppe en 34 passeras eh, och inte omgående punkteras, ja, då är det goda förutsättningar för att priset kommer dra sig upp mot primärtrenden. Men det är som sagt ett tufft motstånd här uppe över två kronor. Move by Mike. By bike, inte By Mike, utan Move By Bike. Europe eller Europe. Eh, Satt jag tre minus på förra gången när priset var här borta eh, och jag har faktiskt sänkt det till en tvåa. Det innebär att eh, den här nedgångstakten har inte planat ut utan den har snarare bara fortsatt och till samma takt och så länge jag inte ser några tecken på att det är på väg att bryta upp eller att nedgångstakten tydligt är på väg att avta så är det stora risk för att den kommer fortsätta neråt. Som 1.30 och här nere i vika så ställs siktet in mot en krona. Skulle det då istället visa sig att den här fallande motståndslinjen här ner mot 2,30-2,40 baseras då kan det vara så att vi får se nätt för vändning Men det är inte det jag tycker mig se just nu i alla fall. Maj bit hade jag inte med förra gången av naturliga skäl. Det var inte noterat då så att den har jag inget data på. Kan inte heller säga varken bu eller bä för tillfället om my bit. Men det kan jag nästa gång den kommer med. Mälaråsen har vi här och den satte jag 3 plus på. Det var den första december som jag tittade på den här och då var ju priset typ här borta och då satte jag 3 plus. Första december var typ här, här ungefär då satte jag 3 plus och sa att den konsoliderar strax under all time high noteringen här nu då och att det är goda förutsättningar för att priset drar vidare uppåt. Om inte lågpunkterna här börjar punkteras och så blev det. Vi fick en ny lägre högsta och sen har vi fått nya lägre lägsta efter det då. Men här nere vid 160 ungefär så ser det ändå ut som att det finns någon form av fotfäste och fortsätter det här utseendet så kan det vara i alla fall byggas upp lite förutsättningar för en uppgång. Men jag skulle vilja se att 180 kronor passeras. Men då tror jag faktiskt att vi har sett en botten i mellerosen Sätter tre minus, alltså svagt negativ. Och sen har vi då nanocap group och här eh, satte jag en trea förra gången. Eh, tycker inte att jag ser något tydligt eh, tecken på att att den botten är på väg att mässlas ut och det får jag sänkt den då. Men eh, lite, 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 lite svagare nedgångstakt. Eh, jag nöjer mig med att sätta 3 minus, men det vill verkligen till att de här nivåerna här nere vid 19 eh, kronor, att de håller och inte ger vika för annars så brakar det nu söderut ordentligt. Och sist har vi då Nataro Labs och eh, det är samma sak här. Visserligen har vi en lågpunkt här som är ännu så länge vid 250 är intakt. Eh, men om inte den nivån heller håller så ställs siktet in mot i första hand två kronor, kanske till och med lägre än så. Eh, här vill jag ju se att priset börjar ta sig upp över både de korta och medellånga medelvärdena men även över tidigare högsta noteringar och att det hela toppar pivottoppar toppar och att det följs av nya högre lägsta. Fram till dess så kommer jag vara negativ i Nataro Labs och sätter därför en två. Och med det så tackar jag för mig och vi kommer vara tillbaka igen med en ny spotlight sändning om 14 dagar. Ha det så bra. hej!